Velkommen til Ildtångtid. Vi Svenka stolt av å representere til første battle-rap-scenen nærmere du i førjen. Kom, Jørgen Jo. Det kommer fyrir så leis at vi tar en mot regnen. Før rappar for 2 minutter pers. Her er det noe til å si akkurat hva det er hodet. Hese bare så nok svensker ut. Fra munnar i venstre har vi Trykva Silverdrunker. Og munnar i høyre har vi Alhan. Vi flippar coinna og Allan vann og han sier han själv vill börja. Okay. Så klart, Crutch. Ildtång. Got this. Balls on the speed. Yo. En åkrona av Battle Conquer, en mod i en som kallar sig Silverdrunker. Din familja incest, Joseph Frisk, är spojt till sush to fist, då är fucking tratcha en silverfisk. Du gafta spela fotboll. Kunde vara stöj vid Hattler Hansson, men valde jag att han först Marilyn Manson. Längt hår, skittnar tenn och Jordan jacka. För fuck jag fortalt hur du är rappa. Du Silverdrunks fasad av blotta som kopa konan du ständde ber. Du och Per bränner helvete är djävulen ner. En alternativ påse av skräll är i old school. Jag kallar det mack för shell. 25 minuter. 25 minuter, vi trycker vad Danielsen. Tryck mig öppna så att det gruslat hen. Det var flowsligt att höra. Att när 13 minuter stack han själv i fingren i örat. Du var så uppsliten och jag åter till strävja bara fäddade. Kunde förstått mig han luktade spatten och Mervyn Jack och bära på. Vi sände fölk till kapeller. På fuckstand i battle mode är en som har 111 hjärna celler. Inte som du säger kan genera mig. Jag har studerat Peter Massen om hur jag kan partera det. Ett bonk högt och ett tonggångt showter av fettla tar. Du tar retarderar versionen av Nils Ona i MC Har. Mina vimmen. Ja, mina vimmen. Kara bilder och nacka hött. Tøyne vimmen, lesa kvinner og drekka gløgg. Ja, lad mig ta som FMA. När fucket här blir ett ting. Då så kan man vinna att man har konsert i Burger King. Ja. Jag bencher och bogen, kallar mig Silversmith. Du ser ut som en som hever bøttena pilla vi. Men det rör mer heit som förisk ull. Minst till att silver är alltid att han har gått. Gåan dagen, Allan Henriksen. Jag heter Trykve Danielsen. Jag är den första Kendrickson. Jag syndrar Jordan Peterson. De kallar mig för Silverdrunk som en fucking konk. Han rymmer. Jag är professor, profeter och Godfire, en kameleon, en skorpion, en liten liten stor kanon. Jag flippar mig som ett scenario så har jag en beina kos, jag röjnar vara fucking jos, lukas som en shower som en fötter i fjos. Man fucking hickar inte att rumset tar man över eld i räven och tar sig som chili där, jag tror som jag vara fucking väg mot stötten. Jag tror fullt jag arbetar men jag har aldrig stress i götten. Jag är Bruce Lee i sträm som en fucking av. Till shrink att där jag gjorde brusher mer en fucking längre dripstar superklaner och stäm jag har snäcka en angst jag ska smöra alla en fan och mot liv blev jag fucking meme och jag är nästan någon vin. Men. Very arbitär och det är skott som är. Måste arbeta petta till sånt men tog länge sen tisch det samman. Du har slugga anonymer som är androgyner.
Ja, jag vet inte vad fuck jag ska säga om det, man. Alltså. Literally. Jag vet inte att engelska ska säga. Du lika anonymer som är androgyner, alltid i bakgrunden, röjnar passa in. Allt vi förskylla går till att röja pinn. Nek förnuftigare än alla hinner. Alltid mammas och dronker, jag är i mitten tunna viner. Håll botet där, nog så nuftet där, mega fitter. Jag ser inte gangster style. Jag ser inte gangster style och aktiviteten. Ja, många helt en högt i mäten, semi-atletiska, halvkompatetiska. Man vet inte om man ska köra det, man vet inte om man ska göra vitt det. Du ser ut som du har via dubbelson ägg och hälften av vad du har bant nu. Du ser ut som du var så näsvig 2005 och tror faktiskt på god, men alltid en vimmen tror på god. Du ser ut som du sökt arbete i Rita Rock, tror sommarferier, ja, och kvar för jazz. Du ser ut som du vaskar händer vid sape att när kvar för du pissar. Det är gott läring. Du ser ut som du plattar sönchen och söjla, du ser ut som du svävar en vid läs och bojla. Du ser ut som du är 11 år först för du slickar i fiset, du ser ut som en högra barn till vänsterbacker till FF-gisa. Då du kokar häcken av så ser du ut som ratatouille, men du är bara inte ratatat. Du sugar så två först och slappar tvär på sig i käften och trillar baby efter vakningen vid söndags först. Tjena då allt för barntagen, kom! Ja, för dem så här.